hade ett önskemål att det inte skulle bli några kontroverser och kasta saker på varandra. Och den här smutskastning, det är jag inte så dugg intresserad av. Tycker du att det har varit mycket sånt i tidigare program, att det var mycket smutskastningar och så, i och med att du hade det som ett önskemål? Ja, jag tycker det. Och jag tycker inte att... jag har inte tid med det i mitt liv, alltså, att hålla på och kasta skit på varandra och förnedra varandra. Utan jag tycker inte att det är så givande. Jag vet inte varför. Hade du några betänktider här? Ja, jag tog en liten betänktid. Och sen så diskuterade vi per telefonledes hit och dit där. Men till slut så, när jag förstod den här sammansättningen, så tackade jag ja, tyckte jag. Det här ska bli kul. Så det var inte en självklar grej att tacka ja på en gång så? Nej, det var det inte. För att jag var noga med konstellationen, som jag har sagt. Så att, det var väldigt trevligt. Det är ju flera som jag inte känner. Så Sofia känner jag innan. Och Magnus och jag har ju sett lite grann ute på krogen och sådär. Och 80-90-talet. Men vi har inte känt varandra. Så det var väldigt trevligt att träffa honom. Fantastisk artist. Och de här tre damerna är också fantastiska på alla på sitt sätt, så att det har varit väldigt trevligt. Hade du några åsikter om vilka som skulle medverka tillsammans med dig i programmet här? Nej, det hade jag väl inte, men det första jag fick höra, det var ju att Magnus hade tackat jag och så, men det där, nu, now we're talking. Så att jag var nöjd.